5 sekunder sen, var det så? Ja. Så var det nog. Nu är det så länge sedan jag 19.01. Den var 19.00 när jag tryckte på rekt. Jag skyller på Twitch-tilläggen. Nu är det så länge sedan jag streamade så jag måste kolla liksom alla inställningar och grejer. Men det ser ut att hålla. Tror jag. Hej Battlepants. Hej allihopa. Men extra hej till någon som subbar. Vi gör så här. Vi börjar med. Och det är ändå sommar. Det är semester om 3 dagar. Och hej Raleshi. Extra hej till dig också. Det är semester om 3 dagar. Då får man ta sig en överbliven svampkollo-öl. Det blev faktiskt öl över när vi hade vårt svampkollo. Svampkollot hade ju inställningen vi ska fokusera på hänga och inte fokusera på att producera skit. Därav att det inte blev mer... Vem är det här? Har vi en hype train igång? Hype train incoming. All right. Men vad brukar jag säga det när jag inte streamat på ett tag? Jag har ju saknat er. Tjenixen, tjenixen. Ligger otroligt efter i schemat på streaming och podcasting och sådär. Demon's Souls-podd kommer ju komma. Det är planerat ny inspelningsförsök imorgon. Har varit lite grann i vägen, så kan jag väl säga. Otroligt mycket... Ja, titta. Ölsnobb? Nej. Pistonhead Flattire har varit min så här bruksöl i en herrans massa år. De har höjt priset på dem dock. De är fortfarande inte, de är inte, innan, när de kom så var de så här 8,90 öl. Nu är de så här 13 spänn. Huvudvärk och stress, ja. Blä. Ska nog inte säga att det är det jag har haft senaste tiden, men det har varit mycket, extremt mycket jobb. Prata inte om kemikalieskatt, jag orkar inte. Jag orkar inte mer. Det är det enda jag gjort senaste veckan känns som. Sen har vi ju byggt en hel jäkla trädgård under 2-3 månaders tid. Där vi har som är deadline klockan 12 på midsommar. Klockan 12.03 så ringer Anna på dörren och då kommer jag stressande ut från toaletten, ut från duschen. Så vi klarade det nästan, men allting i trädgården hann klart. Så nu har vi byggstopp. Nu är det så länge sedan jag träffade er så att jag måste pladdra av mig lite grann. Men den här då. Vad ska vi se? Jag är ganska säker på att Dirty Colossus var den som vi gjorde senast. Så det ser ut som att vi ska till den gamla munken i 3-3. Så vi gör det. Precis. Vart fasen var vi ens? Jag tror inte att jag kan uppgradera mitt vapen mer. För då måste jag stå och grinda såna förbannade stenar. Det är trök. Jo, tack Martina. Jag mår alldeles förträffligt. Som sagt, semester om ett par dagar. Jag har haft en jätterolig midsommar. Och veckan efter det så var det ju svampkollo här hemma hos mig. Halva svampriket i alla fall hittade hit. Och sen så lyckades vi lura över några till svampkändisar efter det. Nej, det var alldeles förträffligt. Har jag var? Va? När kom jag hit? Kom jag härifrån? Svampkändis, ja. Det var Ivan, vet ju många utav er vem det är. Och sen har vi även Emil, känd från RM Meetup. Han förutom Anna som brukar stå i köket. Jobbar man som kock så får man nog greja lite. De kom också på lördagskvällen. Det blev mycket, mycket spel och i och med att det var så pissigt väder på lördagen så blev det inte så mycket... Vänta nu, var det inte här jag mötte... Jo, de här dubbeldemonerna. De var här. Skit i er! Det är det här låt jag ska åt. Men vem är grabben?
Precis. I det kortet som jag slängde på Discorden så var det Emil ju han med dreadsen, ja precis. Han har fått ta över Niklas plats. Vidrör själatecken. Är det bara för att jag är human så kan... Är det här en summon till andra spelare, tror jag. Precis. Han köpte Niklas dreads och undrar om Niklas har kvar sina dreads. Eller om han slängde dem. Vad fasen har de gjort här? Vi hade ju tänkt att streama lite under lördagen. Men jag var lite lätt bakis och lite trött och jag satt i ett par timmar och försökte få skiten att funka. Det ville inte. Vi hade tänkt att spela först någonting som heter Teasel, som Glenn pratade om att han hade spelat när han var liten. Det var en jävla frilla. Diesel var asdåligt och kraschade hela tiden. Och den datorn som jag... Åh, ni var äckliga. Jag orkar inte släppa ut min vanliga dator till vardagsrummet. Det blir för mäckigt. Det är för mycket skit som sitter fast i den. Så att jag tog en lite mindre dator. Tänkte att den kan vi streama, liksom spela upp ifrån. Och så har vi en streamdator på svampbygget som kommer. Veteran längre fram. Men nej, min lille Nuck orkade inte emulera Windows 98. Men Teasel kraschade och hade sig. Det var allmänt dåligt. Speciellt dessutom inte på svenska. Det skulle vara på svenska, men vi hade tydligen fått tag på engelska versionen. Och jag hittade inte svenska. Sen tänkte vi spela Backpacker Junior. Och efter mycket möda så fick jag ner en version som funkade på finska. Torkade korn. Se, är det det enda gräset jag har? Nej, nu får det vara nog. Ja, det får det. Vi ska spela Backpacker Junior. Vid något tillfälle. Då ska jag få tag på den svenska versionen. Men där någonstans så slutade jag orka. Då var det så här. Kollektivt beslut. Vi skiter i att streama. Vi hade ännu inte lovat något. Så tänkte vi. Det här med mina potions. Eller gräs då. Inte helt hundra va? Så ont det vi gör. Nej. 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 Åh, det är ju Pajlens favoritfiende detta ju. Vad har direkt in i boss? Som med alla bossar i det här spelet så är det ju garanterat en trickboss. Åh, är det en riktig spelare? Släpp mig! Sluta vara snabbare än mig! Blir det också. Fantomerna kan fördrivas.
Det var riktig spelare, eller? Eller vad var det här? Är det en sån här som Mirror Knight i Dark Souls 2 till exempel? Är det en sån grej? Ja, precis. Det kändes som att det var en riktig spelare. Det innebär att man kan ha jätteotur här, eller jättetur. Typ lite blid, ja. Tänker att vi kanske slutar att blöda om man åker hit, tror jag. Vi måste prata med Thomas. Man kanske inte kan heala om man är inkallad här. Vi, Svampriket, har testat att streama på YouTube ett tag. Men det var markant mindre tittare. Och i och med att vi är Twitch-partners så får vi inte multistreama. Så jag tänker att vi inte krånglar med det helt enkelt. Ja, use it. Nej, fast vi vill fortfarande vara på alla partnerfördelar. Det är värt det skulle jag säga. Var är hon? Hallå? If only. Med pengarna. Tänk på det många gånger. Fasen vad jobbigt det skulle vara att göra heltids Twitchare alltså. Då har jag inte kunnat ta lite random uppehåll som jag gjort, som jag precis har gjort. För att jag ska gräva skit i trädgården. Var är hon? Där. Jag kom aldrig fram till riktigt vad som var... Vad som var... vad heter det? Softcaps. Jaha. Det blir jäkligt mycket Disney-spel. De hade streamat på heltid. Vi tar lite mer. Divs, va? 33 000 då. Så jag behöver 6 000 spänn eller sånt där. Thou is finished. Ja, vart ska vi nu då? Vad säger den? Storm King. 4-3. Jag vet. Alltså det där Disney-spelet har inte släppts än. Det har liksom... Jag har spanat på det. Ska se, 1, 2, 3, 4. Nej, vi ska prata med Thomas. Varför är du worried sick för mig? Det kommer definitivt spelas, det där Disney-spelet. Vi ska ta här senmåne. Fullmåne är ännu mer gräs, va? Och sen nymåne, vet du, fan. Nu ska vi se här. Mycket HP, väldigt mycket HP. All HP. Och vad är det här då? All HP plus bota.
Jag säger det. Sista bossen kommer det bli. Det är som Mega Alexei i Final Fantasy. Nej. Vi kan inte förvara ändmålet du använder. Åh, gräsgelé. En mild och något bitter smak. Nu kör vi bara. Stormaltaret. Åh, det var den här sketbanan, ja. Det är fan jobbig bana. Spelet kommer aldrig lämna dig. Så de här förbannade grejerna. Har det mamma, pappa, barn här? Eller bara mamma, barn, barn, barn? Eller är detta typ så här Zerg-invasion? Det ser ut som en Guardian, typ. Är det också rätt på boss? Nu skojar de ju till det här från software. Jag har väldigt mycket själar. Hopp. Stormkungen, ja. Att Penetrator blev spetsare är fortfarande det sämsta. Nej, nej! Men, skicka. Ja. Om man springer i zigzag så har jag lärt mig i Kalle Anka att man inte kan bli skjuten. Ja. Helig pil. Nej, men nej! Aha, här är. Omtalad hjälte. Skulle du överskriva bärförmågan? Jag lovar att det där är någonting jag behöver. Det är ju ett svärd! Sluta skoja med mig. Jag har grönjolingsboken i bokhyllan. For real. Min mamma fick den från någon Kalle Anka-grej när hon var liten. Kan jag... Men vad i... Kan jag liksom kasta saker? Det känns som att jag är ganska safe här i alla fall.
Alltså, på riktigt. Kan jag snabbskicka till storage? Svarta läderkläder. Hur... Där. Det här är inte alls större eller så. Dräggsköld, sån kan man inte ha. Helvetes. Kan jag få ge hit? Nu ställer vi oss här igen och så tittar vi på Stormkejsaren. Det här är ju hämnd för Steve Irwin. Var är storm? Där är fortfarande barnen bara. Nej. Jaha. Kvadruppelskott. Vad dum. Oj! Okej, det var inte nog. Så bara lota. Alltså jag måste ju säga att det är ganska ballt. Molnstensskärva, många sådana här. Nej. There's a trick to it. Yep. What? Shit. Här, ta den i ögat. Det kändes va? Lock on. No. Jag måste dra honom i ögat. Men jag lyckas... Sikta på vingarna också.
Det är precis så jag tänker att rocker låter. Som lite lätt tappade valar typ. Kommer du hit? Really? No. Men lås på ögat! Ja, den träffade ändå där. Och en till! Och mer, en gång till, en gång till! Nej, Guldgräs på! Svans. Hur kom han upp där? Inte där i alla fall. Vad är liksom hit point? Weak point på den jäken? Torkade kon. Jag vet inte vad det är bra till, men det är nog bra. Aj. Ja, det är de här grejerna under som är känsliga, va? Det här fladdret som är under. Typ... Ja, vad ska vi kalla det? Gälarna. Hur den funkar när den flyger i luften, men... Där har vi gälarna. Ta den i gälen. Kom igen. Jag ska ha så mycket i gäl han, ja. Eller hon. Det är också någon loot. Kom då. Jag trodde jag skulle skjuta dig i ögat, men det var i gälen. Och så bara försvinner den. Jag tänker att den skulle stranda någonstans. Som en van. Vi kan väl säga att det går betydligt bättre idag än förra gången jag spelade. Som är typ för... Det är snart 2 veckor sedan. När jag satt i 4 timmar på samma bana. Jag var arg. Det var något som var off den här gången. Det bara funkade inte. Men... En gränssten. Hur kom jag upp dit? Vi. Patches had it coming. Always.
ser ut som att man kan kliva här liksom. Det här vapnet jag har. Är det något att ha förutom här, tror jag. Nej. Jag kommer inte på hur jag ska komma upp där. Ja. Precis som att jag gått upp här förut. Skit i det. Var det här slutdemonen i den här världen? Ska vi visa det? Jag tror att jag är färdig. Vad säger den här då? Fem, tre. Gå och hämta glass. Jag tror det är dags. Hämta glass. Vidrar demonen i mig. Fyra tusen till. Thou is finished. Tjenix. Nej, det var du inte. Ljug inte. Men lite sådär då. Här. Färsk krydda. Jag vet inte ens vad det är. Att den behöver jag verkligen inte. Ja. Ska vi se här. Vi sa 5-3. The Barrier. Du får sälja mig på den. Jag kommer inte riktigt ihåg. Viner och gott och saltlakris. Det lät ju inte helt fiskam alltså. Ja, det var väl här jag hade ihjäl hon va? Den där spindeln. Alltså det är väl bara bridgeblandningen och de hårda godiserna som ser ut som citron och apelsinklyftor. Och givetvis marmeladen. Ingen fel på massariner. Vad är det mest pensionäriga? Mandelkubb eller massarin? Eller är det bara generellt att dricka kaffe på fat? Sorgens kärr. Ja, det ser inte gött ut här. Nej, men det här är väl fortsättningen på det här pisset. Blighttown-grejen.
Jag har fel svärd, va? Det är därför... Jag har fel svärd. Ge mig Crushing Claymore. Ja, det är verkligen inget fel på massarinen. Rör inte min massarin, säger jag bara. Det här stället ser ut som ett skitställe. Redigt skitställe. Det ser man ju direkt. Kan man gå upp här? Nej. Skallar du mig? Nej, men vad i... Helvete! Utan tvekan originalet i Blighttown, ja. Nej. Oh well. Ska vi... Men vänta, du är inte det här bakåt? Det känns som att det här var i slutet på det här skitet som jag var på förra gången. Jag har gått bakåt, tror jag. Så går det när man inte har ögonen med sig. Hitåt är det. Tror jag. Ja, det var här jag slogs med boss, ja. Nu gittar vi härifrån. Ännu längre ner. Det kan bara bli bättre. Ja, det är en passionärsgrej. Definitivt. Ja, det är, ja. Det är mer pensionärsvarning där. En hjälte väntar längre fram. All right. Tycker du det är mysigt här nere, eller? Direkt på boss här igen. Men först måste jag spöa någon jävla Garl Vinland. Alltså, vill man döda henne eller inte är frågan. Jag ska faktiskt erkänna att jag fick reda på Hooja, vilka de var för exakt 3 veckor sedan. Så out of touch med samtiden är jag. Där har vi ju grabb.
So, what to do? You will not turn back, will you? I shall let no harm come to dearest Astraea. Nej. May you rot in the deepest... Finns det flera sätt att göra det här på? Hårt du slog. Hoja är någon form av norrländskt popfenomen. Som sagt, jag lyssnar ju aldrig på någonstans där jag får till mig sånt. Det är definitivt epadunk. Wow. Jag vet inte, men bossmätaren säger att jag ska döda dig. Deal with it. Nej. Om du tänker dig musik som epakörande människor lyssnar på i den åldern när man åker epatraktor. Jag vet inte riktigt vad jag gjorde och varför. Sen gillar jag massa barn där nere. Okej, så man ska döda hennes barn. Det låter hårt. Har jag klarat det här nu? Okej, så det finns... ja. ja, välkommen till Epadunkens värld. Jag försökte gå fram och trycka på henne. Och då... smällde hon mig med sin... Vad det nu är hon smällde mig med. När jag spelar alla spel så ska väl 99% av alla dö. Om det är någon som har sett mig spela Metal Gear någon gång så vet de. Ja, dog han...
Kan vi... ska luta lite här. Ren blodsten. Bara han smutsiga. Det är ett kid i blodet. Nu är ju det kokta fläsket stekt. Ja, ta upp för det, lite. Just det, mer för dem. De kommer ju bara upp. Kan jag få komma ner? Oh. Nej, nej! Nej! Kolla vad äckliga de är. Annis, vad händer nästa vecka? Jag menar, så är det semester redan på fredag den här veckan så. Jo, det där barnet får man säga att det är äckligt. Ser ut som bebisen i Braindead. Ska du ha en länkdejt? Det är mig avis. Braindead. Bra film. Jag har ju rätt med Souls nere bland barnen. Men jag blir ju pestsmittad på 2 sekunder. Kolla hur mycket barn. Vad säger ni? Hur ska jag dela med det här? Barnen är too much. Ja, fast jag vill ha mina själar. Jo, det kan nog finnas någon ring som är bra här, men... I don't know. Men upp igen då, it! Åh, ditt... Skit också! Nu kan jag i alla fall med gott samvete bara skita i det. Jag väger väl 70 000 själar. Inte den bal på slottet i alla fall. Hej! Hejdå! Jag tryckte på någonting. Nej, hit vill jag inte. Det är ju samma ställe. Bort!
Ja, men å andra sidan, ni som kan er svamppodd, så fanns det ju en grej där Tommy skulle svara på hur många barn han jobbar ju på förskola. Hur många femåringar behövs för att nita Tommy? Jag tror vi kom fram till 200. Jag tänker att de väller in typ som gud vad heter det, zombiefilmen med Brad Pitt. Ungefär så. World War Z, va? Precis, det finns ett sånt spel. Tabs, va? Ja, mer va? Mer. More power. Varenda gång är du worried sick. Vill du lägga ner? Ja! Kungens torn. Nej. Eller? Jo. Just det var ju spetsaren som jag hängde med här. Fast det här är bakåt. Eller? Lägg av! Det är nog inte bakåt, det är nog hitåt. Trodde jag att jag var sneaky. Så, vem är det som har fällt den här draken? Jag antar att det är en samma drake som har härjat runt, liksom. Vad du, ska du dra kombos och grejer? Vi tar det gräset där. Homing skit. Så, ner med dig. Vaktmästaren. Det är vaktmästaren som kanske tagit hand om draken, ja. Spetsarsvärd. Kommer nu. En redig grabbhalva där borta. En i taget. Någon vaknade. Jävla ont han tar då. Vad gör du? Som bara ville spetsa honom.
Jag trodde först att det var en... Alltså han kanske... Jag trodde först att han inte kunde gå längre. Kom, kom. Vi ska slåss utan att någon ska hålla på och skjuta pil på oss. Det var inte mycket med dig, du. Tornsköld. Här vill jag anta. Nu ska du få dig en surprise. Alltså, du hade ett svärd. Ner med. Vit båge. Vad tror vi här då? Mycket livets ögonstenar. Kan vi komma längre fram, tror jag. Här. Nej. Åh. Bärstensmycke. Jag vill ju ha gråsten, va? Dåligt med det. Hallå? Victim som omtulad. Det brinner i hans ögon. Oj. Ge mig ditt gräs. Vem skjuter? Jag vet inte vad som hände. Fråga inte. Oh, tack. Inte ramla ner. Hopp. För nära kant. Inga här som vill bråka. Nej. Bra så. Son. Kompis alltså. Okej. No. Eldar upp din kompis där nere. Ja, det gör de minsann. Det här känns inte bra alltså. Eller ska jag försöka tajma det där? Jag är jättepå.
Tror du draken kan få slut på bensin? Vad tror vi här då? Aj, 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 aj! Det där var inget roligt ställe. Pissdrake. Dags för små äta. Kanske. Jag tänker mig att jag ska nita draken härifrån kanske. Om jag smyger så märker de mig inte. Jag blir rädd. Slå mig inte på foten, sa han. Och vart tog du vägen? Bad. Jag kan inte låsa upp någonting här. Inga genvägar alltså, hittills. Jo, här är någonting. Ja, de brukar väl säga det med drakar och annat. Flygfän. Oh! Nära där. Blåögd riddares benskenor. Jag vet inte om man vill ha det. Också här. Jaha, nu passar du att komma tillbaks. Nej, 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 nej. Uff. Men det var menat så. Farväl. Åh, kompis. Mausoleumnyckel. Har jag hittat någon ställe där den funkar, tror jag. Det finns massa stuff kvar där vid draken som jag skulle vilja ha. Piss.
Aj, aj, aj. Ner med det. Det är väldigt likt den rustningen som är på framsidan på originalspelet. Goodbye. Skrämmer vänner till. Do it on your own. Det är inte sista bossen som är här uppe, kan det inte vara, va? Något mausoleum, vet du fasen riktigt vad det är någonstans. Nu ligger vi till med rustningar och grejer. Ja, just det, jag skickar allting åt helvete. Nej. Varför jag sitter i menyn? Vad fan? Orörlig. Jaha. Fallkoda. Nu åker vi upp igen, okej? Precis. Då tar vi en ny Mass Effect hiss. Det är mycket kungakronor och grejer och sånt. Sen har vi hela... I, vad är det? 1-2 eller sånt där, va? Eller 1-1? Alla drakare. Eller de två drakarna. Vakta i någonting där. Ja, man undrar ju om det är en Otis-hiss. Alltså det finns ju Otis-hissar och sen så finns det Otis-dissar. Nu blir råk av, ja. Den här grabben minns jag. Får väl se då om de lyckas göra en humanoid boss som är intressant i det här spelet. De har inte varit så bra på det hittills. Oj, oj! Oj, vad du var ilsk! Med kungalant! Yeah.
Nu. Släpp upp. Han blir ju rätt bra stunlockt. Åh, det ser dåligt ut. Är det den skiten som typ tar ett liv av en? Eller säga, det finns en... Han kan ju ta... Han kan perma... Sänka levels på den, vet jag. Han har någon attack som gör det. Ech. Jag kan inte använda dem. Så nu, jag kunde inte använda livets sten här. Mycket mörkligt. Och ingen backstab. Väldigt snäll. Och låter mig hela, måste jag säga. Nej, ja, det var inte meningen. Vad fan är det där? Oh, just det är den attacken som tar en hel själ. Sjuk. Så, utan ro med dig. Nej, jag får fortfarande inte använda livets ögonsten här. Undrar vad lore-förklaringen är till det. Ja, what is a man? Jaha. How many souls might you have devoured, I wonder? Två. The rest is up to the old one. If it is to be, then you shall be beckoned. Härnäst står ju egentligen Sifu på i ordningen. Och Papers, Please är ju när Glenn kan. När vi lyckas synka det, då ska vi absolut fortsätta spela Papers, Please. Men Diablo, ja. Det är ju, nu är det ju semester, va? På fredag. Jag kommer streama på semestern. Definitivt. Var är hon? Kompisen. Så jag tänkte ju fixat lite först, men det fick jag ju inte. Visst. Slit ner mig bara. Tror du verkligen inte att jag hade så här lite kvar av spelet? Ja, nej, jag tänker mer att jag har haft semester från streamandet när jag höll på att mecka med allting upp till semestern. Vad är det här? Lavos, eller?
Jag tänker om Davos var med i Game of Thrones, då hade det här blivit det. Alla svär i sig. Good boy. Det känns vettigt mycket lavast det här alltså. Sifu ska bli askul. Både Anders och Linus var ju svinpepp och haka på Sifu och bara vara med som bisittare. Jag är också väldigt sugen på att dra liksom en hel radda med lite retrospel också. Det ska nog streamas lite allt möjligt på semestern. Som sagt, jag har sagt det förr, men nu har vi två veckor utan barn och vi ska bara ta det chill hemma. Det här är the real King Alant. Nej, du får vara där. Måste jag ha hjälp? Det är typ så här det blir när man är för girig, eller? Eller ska vi tolka det här? Vårtig och jävlig. Jag tror den här bossen inte är riktigt tänkt som en boss, utan det är mer bara någonting bildligt man gör för att avsluta det. Riktiga sista bossen är väl den förra Alant. Eller vill du ha en till Elden Beast? Där du måste spöa den förra Alant innan varje försök. Vi ska ju försöka lappa ihop någon form av story också på det här spelet. Får nog plugga lite Vatividia tror jag innan vi ska spela in det avsnittet. För Lenkvist, storyn är självklar för dig också va? Man häller stearin i ögonen på en tjej. Det är lite fejkkungar. Drakar härjar. Hårt. Var det där ett sån här klassiskt Souls-slut där man kunde välja? Det finns flera olika slut beroende på vad man väljer att göra i slutet. Jag såg en rygg, jag var tvungen att skjuta.
Att han ska dö, precis. Fasen vad Bluepoint gör bra remakes alltså. Har de släppt den, vad de håller på med nu? Det är GG. Jag har ingen anledning att spela vidare nu. Det finns ju platerna och grejer också, men... det finns ju, ja. Ja, jag klarade spelet precis där jag började titta. Lite grann känner jag att det är skönt. Nu ska det bara spelas in lite podd också på det här. Och sen så kan jag stänga från software tills det kommer något nytt. Remaken här, den är ju snygg. Den har ju definitivt något, men... senare spel i Froms lista är ju bättre. Det är det. Det är kul att se allt det har påverkat. Allt det har liksom styrt From Software i den riktningen som faktiskt minnade ut i Elden Ring senast. Det började ju här liksom. Jag tänker inte ta med Kingsfield, för det är något helt annat. Men lite glad är jag faktiskt att det är över nu. Ja, men precis så. Precis så. Det är ju verkligen så. Alltså, det är väl inte Bluepoint som... det är väl inte de som gör Metal Gear Solid 3-remaken, va? Det skulle ju vara om de gör remake på ettan. Nej, jag tycker då inte det. Bluepoint är väl som bäst tycker jag när de tar originalen och tar dem så som de var, fast alltså lite grann har de ju putsat och fixat och donat med det. Förutom grafiken. Det finns så många som är bra IPs själva. Bluepoint, det är bara Bluepoint som gör så här bra remakes och Capcom. Shadow of the Colossus, ja. Kanon. Kanon. Det är rätt in i starta om, alltså. Nej. Det är inte mer... det är inte platen är det här. Ingen lust, känner jag. Var är hon? Går det inte att ha ihjäl? Nu så. Om jag skänkte till statyn... det vet jag inte. Är det staty här nu eller? Okej, jag ska ta en kik. Först måste den här grabben dö. Så ja. Det fick du för att varför du är blå.
Sure. Vad gjorde jag nu? Nu kan jag säga att det Borås regnar ute. Jäklar vad det regnar. Alla borta. Nej. Det är ingen här. Vad gjorde jag egentligen? Nej. Jag kört. Jag gav 25 000 själar och så försvann det. Är ni här uppe? Det är enormt stora områden här som är helt outnyttjade. Här händer väl ingenting? Men vad är den brustna världen? Är det någon som vet? Är det typ hard mode? Är det som att ringa klockan i Sekiro? Ska inte ges upp. Precis, upp och ner från det slottet nu. Nu kommer jag till den där, tror jag. Vi droppar lite här. Ut! Okej. Ja! Okej, det är inte upp och ner, utan det är spegelvänt. Nice. Förseglad. What? Jaha, då är det här då, eller? Flummigt. I'm stockpiled top in this my way, but I would be happy to wait. Ja. Best of luck to you too. Ja. Så får det vara. Jag tror Knut Ingrid is signing out. Så... vi ses snart igen. Nytt poddavsnitt hoppas jag kommer den här veckan. Vi ska försöka spela in imorgon. Och stream kommer att hända, vet du, fortare än man kan tro, skulle jag gissa. Sugen på mer stream. Jag haft alldeles för lång paus, så jag har liksom stekat och jäckat hela tiden att jag vill göra mer. Nej, don't be late. Klockan 8 imorgon, länk. Ses vi på Discord. Och på tal om Discord så kommer häng... Ni som inte redan hittat dit, vill säga. Så
Trevlig kväll. Ses snart. Puss och kram.